lopp. Struken nummer 2, Laurier Dag. Vi har då 11 ekipage bakom bilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V5-avslutningen. Nummer 1, Global Limit, startar bra. Utmanad av 6 Neandertal. 6 Neandertal på väg mot ledningen in i den första kurvan. Följd i rygg av 1 Global Limit. Snett utvändigt ledaren nummer 7, Keep Neo. Där bakom är andra utvändigt just nu 3, Global Miracle. Det är 6 Neandertal som leder ur den första svängen med 7 Keep Neo på utsidan i rygg på ledaren 1, Global Limit, andra utvändigt för 3, Global Miracle, halvvarvet på 11,3. Längre ner har vi tredje utvändigt för 4, Keeping Julia, tredje invändigt 9, Oso, fjärde invändigt 10, Photo Fantasy, fjärde utvändigt 5, Devstamerik. Där bakom i andra spår 12, Nashville DK, näst sist på innerspåret. Där har vi nummer 11, No Name The Hess, och allra sist i fältet avslutar 8, Madame Incato. Ledande 6, Neandertal, strax ut på den sista bortre. Attack i tredje från andra utvändigt, 3, Global Miracle är på gång. Har med sig i spåren 4, Keeping Julia, 1500 meter, 13,6. 3, Global Miracle frams utvändigt om ledande 6, Neandertal. När vi har dem in i slutsvängen från kön, också 4, Keeping Julia som fortsätter i tredje spår. Dessa tre är på bredd när vi har dem mitt i slutsvängen. Drygt 300 meter kvar. Grepp i andra spår nu för 3, Global Miracle. Galopp 6, Neandertal som 2, 4, Keeping Julia. Klockan ringer för 3, Global Miracle som bara har upploppet kvar. Där bakom 4, Keeping Julia som försöker att gå i närkamp. Men det är 3, Global Miracle som leder för 4, Keeping Julia. De försöker också långt ut i banan med grepp här med 50 meter kvar för Åke Svanstedt. Och för nummer 3, Global Miracle. Diskvalificerad nummer 6, Neandertal. Resultat lopp 8, V55, V31, Kållered Sportklubbs lopp. Här segrade nummer 3, Global Miracle, och Åke Svanstedt. 2 blev 4, Keeping Julia, Jody Takter. 3 blev nummer 1, Global Limit, Magnus Jakobsson. Ordningsföljd 3, 4, 1. Segrande Global Miracle är uppfödd av Hans Nelén i Luxemburg, ägd av Stall Concho, tränad och körd av Åke Svanstedt, som hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Tillsammans med ägarna, varsågoda. Global Miracle vinner Kållered Sportklubbs lopp. Vi har en ägarinna här som ser glad ut. Ja, jo, jag sa vi har haft problem med den här herrn. Det har varit 2 gaffelband och nu är han tillbaka efter det andra gaffelbandet. Och de här starterna som han, ja, första starten då ställde han sig bara hoppa och det var också 1600, och andra starten så var det väl kanske lite för tufft och det var 2-6. Men idag gick det ju bra. Extra skönt att de varit borta ett tag, va? Ja, det, vi tror ju på honom, det är därför vi har satsat på honom, men nu får vi väl hoppas att det håller, annars så får vi väl se vad det blir. Han är ju 5 år. Stort grattis. Tack.
Åke Svanstedt, han står här borta. Gratulerar. Tack. Han överraskade mig idag. Nej, jag tycker han har varit bra tidigare och som har haft lite misslyte loppen, men nu stämde det bra. Och det är en häst som stallet har legat rätt högt på. Ja, det är ju bra häst i grunden, men han har varit mycket skadad. Men nu hoppas han får vara helt frisk nu. Dagens lopp, vad kan du berätta om det som inte vi andra såg kanske? Ja, det kom bra till och ja, hade en bra häst. Hur kändes det runt sista kurvan? Hade du koll på att Konaloga vår häst tappade aktionen lite? Nej, men det såg ju trött ut i alla fall. Då. Men ja, det var ju en bra bit kvar till mål i alla fall. Vad fick du för svar när Johnny Takte försökte attackera av din häst? Ja, det gick fort och han gick undan säkert. Vilken distans är han bäst på? Det vet jag inte. Jag vet inte. Han all round? Ja, det tycker jag. Om du får sammanfatta kvällen så här långt, är du nöjd med 2 segrar? 3 till och med? Ja, jag är mer än nöjd. Det trodde jag inte när jag åkte hit. Grattis. Tack. Åke Svanstedt, han vinner Kållered Sportklubbs lopp med nummer 3, Global Miracle. Här är segerförledare Åke Svanstedt och nummer 3 Global Miracle efter segern i lopp 8. V5-avslutningen, det var Kållered Sportklubbs lopp. Spelsiffror lopp 8 här segrade 3 Global Miracle Åke Svanstedt före 4 Keeping Julia Johnny Takter och 1 Global